Då fortsätter vi med de kumulativa effekter som all konkurrerande markanvändning har på samebyarnas marker. Som alla här säkert är medvetna om så är det ju många fler former av exploateringar och konkurrerande markanvändare på samebyarnas marker, och man behöver ju vara medveten om dessa för att till exempel gruvindustrin och staten ska kunna förstå de konflikterna som uppstår. Så samebyarnas hela verklighet behöver belysas för att förstå varför konflikterna kan uppstå. Och huvudbudskapet i den här presentationen är samlat från ett antal studier som vi har gjort. Och de kommer jag referera till i slutet så ni ser exakt vilka studier det är. Men jag försöker här liksom ge en lite samlad bild av problematiken kring kumulativa effekter. Och den första poängen är att för att kunna bedöma en enskild ansökan för en ny gruva behövs en helhetsbild av samtliga exploateringar på samebyns marker. Och den här helhetsbilden saknas i tillståndsprövningen idag, som bara Kristina och Rasmus har varit inne på. Och det här är särskilt problematiskt eftersom vi ser en kraftig ökning i kumulativa effekter av exploateringar på betesmarkerna i hela Sápmi. Och detta leder till en förlust av betesmarker och en fragmentering av landskapet. Och en annan konsekvens som det har är en kraftig ökning i tillståndsprocesser och regelverk som samebyarna behöver behärska. Så med varje ny sorts exploatering som kommer till en samebyns marker kommer också ny regelverk som man måste sätta sig i och nya processer. Så man ser en fragmentering och ökar tryck på vad jag kallar här för planeringslandskapet. Så inte bara ute på betesmarkerna utan sen efter arbetsdagen i renskogen även på kontoret så att säga. Och samebyarnas resursbrist är ett stort hinder i den här situationen. Dels för att samebyarna ska kunna delta effektivt men också för myndigheternas arbete. Men vi kommer att återkomma till det. Så den här presentationen täcker också frågor om myndigheternas vardag, det som Kristina var inne på, att hur ser praxisen ut och vilka utmaningar som den bristande regelverket som finns idag skapar för myndigheterna som försöker att navigera det här planeringslandskapet. Om vi börjar med trycket på markerna så bygger de här graferna på en studie som Carl Österlin gjorde som en del av sin avhandling och där jag var medförfattare. Där med olika databaser från myndigheter har man kunnat samla en bild av trycket på markerna i hela norra Sverige. Alltså Norrbotten, Västerbotten, Jämtland, Västernorrland. För att få lite överblick av hur situationen ser ut. Och markanvisningen för gruvor, alltså de faktiska områden som är då blir gruvverksamhet, ser man här i grafen har ökat tydligt senaste 10 åren. En annan exempel tar jag här från vindkraftverk. Dels också för att vindkraftsproduktionen är kopplad till den samma klimatomställningen där gruvnäringen är tänkt att spela en avgörande roll. Och den här förnyelsebara energin behövs till exempel för de stora projekt som gruvbolagen idag utvecklar för att bli koldioxidneutrala, klimatneutrala. Och om vi tittar på expanderingen av vindkraftsektorn i Sápmi, så det är ju en resultat av en mycket medveten politik från staten där syftet har varit just att öka det kraftigt. Och här ser vi senaste 10 åren hur kurvan börjar stiga och är uppe nu i knappt
1000 vindkraftverk inom de här länen. Vi har också tittat på hur ser utvecklingen ut för framtiden. Och jag visar nu enbart kurvorna för vindkraftverk. Vi har också tittat på dem för gruvsektorn. Vi har räknat ihop de antal vindkraftverk som är redan på markerna tillsammans med de som har en beviljad tillstånd. Så de är färdiga att byggas när som helst. Och lägger vi ihop dem så är det 3 gånger så mycket vindkraftverk som finns idag. Vi har också räknat, om man räknar ihop de som finns idag, de som är beviljade och de som finns i processen att söka tillstånd. Och de kommer naturligtvis inte automatiskt alla beviljas tillstånd. Men den här stapeln visar ändå på storleken på trycket och vart åt det barkar jämfört med idag. Så att de samebyarna idag upplever problem med vindkraftverk och överklagar processerna, så visar de här 2 sista staplarna här på en kraftigt ökat tryck i framtiden. Och en jätteviktig poäng här är den att även de vindkraftverk som inte blir av, eller de gruvansökningarna som inte blir av, de skapar merarbete och osäkerhet för samebyarna från den stunden som ansökan kommer in. Så det här trycket på planeringslandskapet, kan man säga, finns redan där från alla de här 4500 vindkraftverk. Det finns ju många andra exploateringsformer också på samebyarnas marker, inte minst skogsbruk, turism och rovdjurstryck. Och våra kollegor tittade på den samlade effekten på Vilhelmina norra sameby mellan 1900 och 2014 och kom fram till 30% förlust av funktionell betesland inom hela samebyns marker och över hälften av funktionell vinterbete som inte längre var tillgänglig så som renskötseln behöver den. Man gjorde också en prognos här till 2050 som visar hur trycket kommer att öka utifrån den kunskapen man har idag. Kollegor från ett helt annat projekt har tittat på Levas sameby i Kiruna och har precis fått publicerad en artikel som visar på väldigt liknande resultat som kollegorna som vi har samarbetat med tittade på för Vilhelmina norra. Och det här visar att det är en bild som återkommer i olika samebyar, också de som Rasmus har lyft. Och Levas är den samebyn i Sverige som har ju mest gruvverksamhet på sina marker, är väl tryggt att säga. Och de här bilderna som jag nu har visat från Vilhelmina, från Levas, är alltså underlag som i regel inte finns på myndigheternas bord där man fattar beslut om nya exploateringar. De här kartorna har kommit fram som en särskild kraftsamling från samebyarna att samarbeta med forskare med forskningsfinansiering för att ta fram det här underlaget. Och samebyarna har väldigt olika kapacitet och resurser att delta i sån här forskning även om de skulle bli erbjudna det. Och framförallt så finns det inte inom forskningen förstås inte möjlighet att göra detta för alla samebyar. Och för att myndigheterna ska ha det här underlaget så kan det inte heller vara forskningens ansvar. Och varför är då konsekvensanalyserna så viktiga? Jo, för att de behövs för att säkerställa samiska rättigheter. Om inte den här helhetsbilden av att hur den samebyns situation på markerna ser ut som ansökan för en ny verksamhet avser, så kan ju dels inte samebyn fatta informerade beslut om att hur samebyn ska förhålla sig till den här nya ansökan. De projekten som jag har varit med i så har samebyarna själva varit överraskade över hur stora konsekvenserna är när man väl gör en sån här konsekvensanalys.
Och utöver att samebyarna behöver informationen så behöver såklart bolagen den för att kunna visa att man respekterar samiska rättigheter. Visa att man vet helhetsbilden och tar den i beaktandet. Och minst lika viktigt för att myndigheterna har ett ansvar att säkerställa samiska rättigheter i sina beslut. Och för att kunna göra det behövs det här underlaget. Så avsaknaden av underlaget är alltså ett problem för samtliga aktörer. Och därför organiserade vi då 2015-2017 tre workshops med myndigheter, samebyar och gruvbolag. Det här gjorde jag tillsammans med Rasmus Klöcker Larsen och även Karl Österlin var med och organiserade de här. Så det är våra studier som jag visar här. Och totalt var det 34 personer från 12 olika myndigheter och departement. Vi var väldigt glada för det stora intresset som myndigheterna visade för att vara närvarande. Likaså samebyarnas intresse, 19 personer från 12 samebyar och SSR och 8 personer från gruvbolag och Svemin. Vi vill verkligen tacka alla som har deltagit i de här workshopparna för det har givit oss en unik inblick i hur verkligheten ser ut när man hanterar tillståndsansökningar. Och det som kom fram på de här workshopparna var just den här fragmenterade tillståndssituationen som en sameby behöver att bemöta och hur problematiskt det är. Här ser vi en sameby som får ett förslag på en ny gruva på sina marker. Då behöver samebyn alltså skaffa sig kunskap och förhålla sig till ett antal aktörer, myndigheter och bolag och ha koll på hela den tillståndsprövningen och det regelverket som Kristina förklarade i sin presentation. Men medan myndigheterna och gruvbolag behöver enbart behärska sin sektor så behöver samebyn också behärska samma sak för vindkraft. Där det finns andra aktörer, andra regelverk, andra sorters processer. Utöver det kommer skogsbruk som har helt andra regler, andra aktörer, andra processer. Och så fortsätter det. Man lägger till rovdjurstrycket, man lägger till turismens reglering, översiktsplaneringen och så vidare. Och som ett exempel kan man visa att en sameby kan på sina marker, eller hade 2014, 60 samrådsdagar, 20-30 yttranden plus överklaganden av ärenden på ett år. Och dels måste man ha kompetensen eller köpa den och det kostar. Och man måste ha tiden att delta i alla de här mötena. Och det betalar staten ingen ersättning för samebyarna för att täcka de här kostnaderna. Och det här upplever myndigheterna själva som problematiskt. Så jag har här några citat från workshopparna vad myndigheterna har lyft. Det ena är att vi sitter i våra stuprör. Jag har ingen aning om vad som händer med andra projekt. Alla ärenden prövas enligt olika lagar och olika tidsramar. Det finns brister i underlag. Bolagen är inte alltid villiga att berätta om effekterna. Om inte bolagen berättar så vet vi inte. Och då blir samebyn den viktiga källan för kunskap. Men myndigheterna upplever att arbetsbördan för samebyarna är orealistisk. Det känns nästan som att jag får dåligt samvete när jag mejlar, men det är ju här hos samebyn det finns kunskap. Man vill fråga, men jag vet att det blir en belastning. När ska jag fråga? Jag har inga andra verktyg än att fråga samebyn. Och till sist återkommer vi till punkten som Rasmus var inne på, att politiken påverkar myndighetsutövningen. Egentligen är det ju politikerna. De säger att se till att det går att samexistera. Men tänk om det inte går att samexistera. Så på våra workshops har det diskuterats en hel del kring frågan, kan vi ha samexistens utan toleransnivåer?
Och toleransnivå är ett begrepp som man har utvecklat i Sverige kring rovdjursförvaltningen, där staten har erkänt att det inte är rimligt att det kan bli hur mycket rovdjur som helst på en enskild samebyns marker, utan man har kommit överens om toleransnivåer för hur mycket en sameby ska behöva bära. Och nu ska det sägas att det finns ju stora problem och diskussioner kring implementeringen av toleransnivåer i rovdjurspolitiken. Men det jag vill lyfta här är själva idén om toleransnivåer. Och den är faktiskt inte ny, utan den är egentligen vedertaget praxis internationellt inom konsekvensbeskrivningen och kallas för significance threshold. Och man kan tänka att om man inte har definierat en nivå, en gränsvärde för när en konsekvens är stor eller till och med oacceptabel, hur kan man då bedöma konsekvensanalyserna och tolka dem, att hur de ska påverka beslutsfattandet? Men någon sån här significance threshold eller toleransnivå finns inte idag i Sverige för exploateringen av markerna, utan den nuvarande naturresurspolitiken tvärtom, både för gruvnäringen, för vindkraftpolitiken, för skogsbruket, tyder på mer av en mer av allt politik. Och eftersom toleransnivåerna saknas så kan trycket på en enskild samebyns betesmarker bli hur stort som helst. Samebyarna kritiseras ibland för att vara nej-sägare. Men med tanke på att det saknas en sån här toleransnivåbedömning helt i dagens regelverk, så kan man snarare fråga, hur ska en sameby kunna säga ja till något när den inte får prioritera? Den förväntas ju att acceptera alla de här exploateringarna. Och renskötseln ska ju inte bara överleva, utan den ska också ha plats att utvecklas, som ingår ju i urfolkens rättigheter att utveckla sin kultur. Och där ingår ju näringarna. Så på våra workshops så ställde vi frågan till alla deltagare, vad behövs? Och dels lyftes ett antal förslag på förändringarna av regelverk för gruvverksamhet, men också för de andra sektorerna. Och det finns mycket mer att läsa om de här workshopparna i våra workshopsrapporter på svenska och i våra publikationer på engelska, så att ni är jättevälkomna att titta närmare på det. Men det som lyftes var att det fanns också en hel del förändringar som kan göras redan nu inom existerande regelverk och praxis. Och jag kommer bara kort nämna några av dem. För vi vill också lyfta det här att medan man ändrar på regelverket så kan man börja med också andra åtgärder. Den första handlar om att skapa och skaffa samordning och helhetssyn mellan myndigheter och tillståndsprocesser. Till exempel genom en gemensam databas på pågående ärenden, så att myndigheterna kan titta att okej, på den här samebyns marker, vad är det för annat som är på gång än den processen som vi har ansvar för. Myndigheterna efterlyser också ökad kunskap och kapacitet hos myndigheter för att beakta samiska rättigheter och kumulativa effekter. Man efterlyser utbildningar, att ha särskilda tjänster och funktioner inom sin myndighet, så att man är en grupp tjänstemän som kan stötta varandra och bygga kunskapet och stötta sina kollegor. Också att ha en central samordningsfunktion centralt inom regeringen, till exempel inom kulturdepartementet eller justitiedepartementet, för att samordna just mellan olika naturresurssektorerna. Och sist men inte minst, att säkerställa långsiktiga resurser till samebyar och SSR. Myndigheterna sa det här upprepade gånger att samebyarnas resursbrist är, förutom att det är orättvist mot samebyar, det försvårar myndigheternas arbete.
Och här har ni referenserna till de studierna som den här presentationen bygger på. Och om vi har några förtydligande frågor så kan vi ta dem nu innan vi sen går till våra avslutande reflektioner. Stort tack Kajsa. Väldigt tydligt och spännande med det breda perspektivet här. Ni får jättegärna ställa förtydligande frågor i chatten, då ska jag läsa upp dem till Kajsa. Vi tror vi har tid för två frågor kanske, beroende på längden. Kajsa, där finns redan en, det är mer en kommentar från Lotta Lauritz. Jag tänker att du kanske har en reflektion på den. Hon skriver här, i LKABs processer då finns samebyarnas egna analyser med. Uppgiften om att den bilden inte redovisas till myndigheterna är inte riktig. Har du någon kommentar på Lottas kommentar? Ja, tack Lotta. Vad bra att du ställer frågan. För jag menade egentligen inte att man inte redovisar nödvändigtvis. Så vi vet ju att vissa byar har tagit fram sånt underlag och vi vet att den går in. Vad vi menar är det att myndigheterna har inte, det finns inget system som säkerställer att det här måste ingå. Lite som Kristina var inne på, att vissa bolag gör det, vissa inkluderar samebyarna i den processen och det varierar. Och det som vi ser som problem är just det att det är inte ett krav. Och det är inte uppstyrt att till exempel vilka kompetenser de konsulterna som tar det här underlaget fram har. Eller om man har samsyn med samebyn om att man håller med om att den här analysen stämmer. Så att jag menade egentligen inte och sa egentligen inte att det inte finns i vissa fall. Vad jag säger att det finns många fall där den är högst bristfällig som Rasmus var inne på och att det saknas ett system där myndigheterna kan räkna med att det här underlaget kommer att komma. Och det är det som vi ser som problem här. Så det läggs en som börda på samebyn att producera den här kunskapen och kämpa in den i processen utan ersättning från staten och stabila resurser så att man kan bygga den kompetensen inom samebyn. Tack Kajsa. Lotta tackar för förtydligandet här. Sen en sista fråga kanske från Håkan. Han skriver här. Signifikant. Ska vi se, nu finns det något annat som skrev här. Signifikant kommer alltid vara svårt att definiera specifikt vad det gäller kumulativa effekter. Det är dock den målstock som används i internationella rätt eller folkrätten. Har du några förslag, Kajsa? Jag antar att han tänker på hur definierar man signifikant eller toleransnivån? Hur förtydligar man den? Men det är en diskussionsfråga du får. Ja, jag tror det här får vi hjälpas åt. Men jag tänker att till exempel finska lagstiftningen har ju en definition av att myndigheternas beslut får inte leda till hot mot samisk kultur och betydande olägenhet. Och jag tänker att bara det att man skulle börja diskutera en sån här gränsdragning är en viktig del av den processen. Jag tänker att det måste ju vara en individuell bedömning av samebyarnas situation. För ett problem som man ser är att man ibland säger att men eftersom en väg eller en gruva eller en kontortaplantering eller en vindkraftspark inte har rapporterats vara ett problem för en sameby så kan den inte heller vara ett stort problem för en annan. Och det här är ju förstås en argumentation som inte håller för att samebyarnas situationer är så olika. Så det går ju inte att komma med någon procentsats eller något sånt, tänker jag, det vore kontraproduktivt. Men att man överhuvudtaget skulle ha en skyldighet att resonera kring det och börja diskutera kriterier. Men jag tänker att det här är nog hur det skulle rent konkret kunna se ut. Så jag tror att det är en diskussionsfråga där vi kan hjälpas åt och fundera kring det. Det vi vill lyfta här är att vi behöver en sån system och börja fundera på hur den kan utformas. Mm. Och jag vill förstås inte föregripa rättighetshavarnas, rättighetsbärarnas syn på den här frågan. Jag tänker det är ju en typisk förhandlingsfråga mellan det samiska folket och rättighetsbärarna i samebyn och svenska staten.